Den var hård i bort och kort. Men nu är det slut på det, för nu ska 34 bort. Ja, nu är det slut på gamla tider. Ja, nu är det färdigt inom kort. Nu ska hela rasket drivas. Nu ska hela rasket bort. Göra. Jag har ju inte ens något internetmodem. Och inte finns det någon tjej som orkar höra på mina små obetydliga problem. Om du liksom jag har svårt att få din dyra tid att gå, har du bara en... Hakan, hakan, de kallar mig för hakan. Jag använder den när jag steker plätt. Jag använder den också som billett. Ja, hakan, den är bra på många sätt. Hakan, hakan, jag använder ju hakan när jag ska göra gården ren. Thank you.
som går till Evert. Och jag ska dit och ta mig en dram. Det klirrar muntert ut i min väska när jag i solen går. Försöker sköta mig, men alla som jag känner gör en och annan grej. Ibland så är det jobbigt att vara lugn och fin, när alla runt omkring mig de uppför sig som svin. Jag går den smala vägen i sanningens armé, fast alla andra ler. Yeah, my name is Bob Lewis, och nu ska jag sjunga en riktig raggle oats for er. Yeah. Ska jag berätta vad det är jag tycker om? Det finns många raggare och jag är en av dem. För jag tycker raggare de har en egen stil. Därför har jag köpt en riktig gammal raggare bil. Skorna ska vara spetsiga och hård. Jaha, vem är fullast börja? Det lär du det. Ja, då kör jag då. Jaha. Vad är det som dörnar nu då? Alltså det var visst motorn. Vad ska vi ta för väg börja? Vi tar den här så länge. Börje? Den var visst enkelriktad. Börje? Och det är för långtrana backa in där i portokollen.